Igår kom det stora nyheter om ChatGPT. De släpper sin nya modell ChatGPT 4.0. Och de skriver: "We're announcing GPT 4.0, our new flagship model that can reason across audio, vision and text in real time." Vi ska kolla vidare på det senare i videon, men först går vi in på lite andra nyheter. Microsoft AI har precis lanserat att de kommer släppa en ny modell som kommer att heta MAI-1. Den kommer vara ledd av Mustafa Suleiman, som tidigare var vd för företaget Inflection, som Microsoft köpte upp för 650 miljoner kronor i mars. Det kommer vara en modell som kommer ha ungefär 500 miljarder parametrar, och det går att jämföra med ChatGPT 4s 1,76 biljarder parametrar. Den är alltså betydligt mycket mindre än ChatGPT 4. Microsoft kommer också att öppna ett AI-datacenter. Det kommer vara... Microsoft har alltså investerat 3,3 miljarder i ett projekt som kommer att skapa upp till 2000 permanenta jobb enligt Vita huset. Nästa nyhet är om Stack Overflow och OpenAI som kommer gå ihop och träna OpenAIs nya programmeringsmodell på Stack Overflows data. Jag vet inte om ni känner till Stack Overflow, men jag använde det flitigt tidigare när jag var programmerare. Men sen ChatGPT kom så har jag använt det nästan hela tiden för att de kan förstå kontexten och svara utifrån den kontexten som jag ger. Medan på Stack Overflow så får du bara ett svar som är kanske relaterat till det du vill ha svar på. Det är många i communityt som kanske inte är supernöjda över det här. Det är många som har börjat ta bort sina konton från Stack Overflow och så vidare. Men vi får se vad det här innebär för framtiden. Vi går vidare till nästa nyhet, och det gäller Gradient AI som precis har släppt en ny modell som man kan testa på Hugging Face. Det är en tidig version av en modell som är byggd på Llama 3-modellen, 8 miljarder parameters-modellen. Och den har ett context window på 4 miljoner tokens. Vilket är väldigt, väldigt mycket, och det motsvarar ungefär 3 miljoner ord. Men kollar man på till exempel Reddit så är ju folk inte mäkta imponerade över det här, utan de skriver att jag behöver inte ens testa den här modellen för att förstå att den kommer att förstå 100 gånger mindre än vad de påstår att den gör. En annan användare skriver: första 8000 kommer låta som Obama, nästa 16000 kommer låta som Joe Biden, och efter 32000 kommer de att låta som Trump. De är alltså inte mäkta imponerade över vad den här förmodligen kommer att kunna prestera då. Och vi går vidare till nästa nyhet som gäller Cruise AI, som precis har släppt en ny funktionalitet på sin videoplattform. Här kan man alltså transformera en bild och så morfas den in i en annan bild, som du kan se i det här fallet. Det här har vi en svamp som morfas in till den här grodan. Och vi går vidare till nästa nyhet som gäller ännu en robot. Och som vanligt är det lite oroväckande att se hur fort det går med framstegen inom robotiken. Här har vi alltså en robot som enbart är tränad i en simulationsmiljö. Och den har lyckats att hantera att stå på en boll. Och vi ska kolla på den här videon. Den har alltså enbart tränats på genom simulering och lärt sig att kunna stå på den här bollen på det här sättet som den gör. Det fanns även ett tillfälle när någon sparkade på bollen och den lyckades behålla balansen. Vilket på ett sätt är ganska fascinerande, men också lite skrämmande, för man vet inte vad folk kommer att kunna göra med den här typen av teknologi i framtiden. Ja, det här är alltså ChatGPT 4.0.
Och de skriver: "We're announcing GPT-4o, our new flagship model that can reason across audio, vision and text in real time." Och jag måste säga att det är ganska imponerande på de videorna som jag sett än så länge, hur bra den verkar förstå, och den är mycket, verkar mycket snabbare på att svara, plus att den verkar också ha en mycket mer naturlig sätt att svara på, så att den liksom verkar mer glad ibland. Och vi ska demonstrera en video här alldeles strax. Men här skriver de också att GPT-O stands for Omni. It's a step towards much more natural human-computer interaction. Och här ska vi kolla på en video när de ska spela tic-tac-toe. Do you have any suggestions? Absolutely. How about a classic game of rock, paper, scissors? It's quick, fun. I think that sounds great. Can you count us in and sound like a sportscaster? And welcome, ladies and gentlemen, to the ultimate showdown of the century. In this corner, we have the dynamic duo, Alex and Miana, ready to throw down. Okay, just count us in. All right, here we go. In 3, 2, 1, shoot. Now, show your hands. What did you pick? Who won? Would you look at that? It's a tie. Okay, let's do it again. Round 2, here we go. Get ready. And 3, 2, 1, shoot. Let's see those hands. Who won? And it's another tie. Ja, som ni ser så är den mycket mer engagerad och den kan ändra sin ton och så vidare. Jag försökte testa den nu här på morgonen, men för att den släpps både till mobilen och till webben. Men än så länge verkar det inte vara stöd för video, och jag testade även voice, och voice verkar inte funka så som det gör i videon i det här fallet. Men det återstår att se hur bra det funkar, men enligt de här videorna då, som de påstår i alla fall, vara uppspelad i 1x real time, verkar ju väldigt imponerande, för att de kan avbryta AI mitt i meningen. Och sen har de även visat interaktioner när de automatiskt översätter engelska till italienska och italienska till engelska och tvärtom i en konversation, och många andra exempel. Här har vi till exempel när Let's look at the problems together. Det verkar som om de på en iPad-app läser av skärmen och kan hjälpa den här killen med ett matteproblem. Och det finns massvis med olika exempel som de visar när de demonstrerar ChatGPT 4o. Så det verkar faktiskt väldigt imponerande. Det återstår som sagt att se hur den funkar i in real time och på svenska och så vidare. Men om du är intresserad av att lära dig hur ChatGPT fungerar, så har vi gjort en kurs på techlärare.se. Det finns en länk i beskrivningen för det. Ja, jag får tacka så mycket för mig, och jag hoppas att vi ses nästa vecka när det kommer ännu fler AI-nyheter. Ha det bra så länge. Hej då.